Välkomna tillbaka. Vi har ju i det här programmet pratat väldigt mycket om hur man bör äta och leva, men det är inte helt lätt. Och när jag har läst den här boken Hälsorevolutionen, som är vägen till en antiinflammatorisk livstid så är det minst sagt en vinglig resa också som Maria Borellus har gjort hela tiden med sig själv som experiment, kan man väl säga. Välkommen ja, hit. Ja, Det har verkligen varit en vinglig resa. Mm. <laughs> och jag berättar just om, om alla lärdomar och alla misslyckanden, mm. och problem och utmaningar jag har haft för att hitta rätt i allt det här. Mm. För de som eh, ser dig nu och känner igen dig, så vet man ju en del. Naturligtvis, man får reda på mycket mer när man läser den här boken. Mm. Eh, men eh, Det som hände 2006 är det många som minns. Och då var du som helt eh, utan politisk erfarenhet. så blev du, För många var det nog en överraskning eh, invald i regeringen. För mig också. Kan jag och för jag säga. dig också var ja, det, det, var ja. det. Och det blev en kort ministerkarriär, kan mm. man säga. För mm. Du fick sluta och det var en hel del kritik som riktades mot dig. Och Det här var väldigt ett drev och det var omvälvande. Mm. Och, eh, åtta dagar, men det satte stora spår. Får man... Och Det ska du skriva om senare. Har du sagt i boken. Ja, det ska jag göra. Mm. Och jag berättar ju här i boken då om min kroppsresa. det här ingår Jag i 57 år mm. och alla saker man har varit med om ingår i det här. Eh, och efter det här så började jag jobba väldigt hårt och mm. blev chef för en hjälporganisation som hjälper utsatta kvinnor i Afrika och i Asien. och började Hand in Hand, resa, hand, in hand International mm. och reste otroligt mycket. Mm. och Då kan man säga att mina hälsoproblem började. Mm. Som har ledde till det här sökandet som sen har lett till boken. Mm. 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 Därför att De här eh, resorna, det tror jag många vet, det är väldigt svårt. Man bestämmer sig för hur man ska leva. Ja. Hemma så är det något helt annat när man färdas på flygplan Precis. eller landar i olika länder. Men du, och det är ju några delar. Du är också fyrabarnsmor, även ja. om de nu är utflugna och klarar sig själva. Så Det finns ju liksom saker som man som kvinna, inte minst, i den här boken förstår att man egentligen gör en massa saker som man inte är medveten om hur det sliter. Mm. Det sliter ner. Och en av mina problem började på allvar var det ju när jag var i förklimakteriet. Och hade då extremt ont i ryggen, så ont att jag nästan inte kunde gå. Och Jag kände mig, inte kliniskt deprimerad, men nivån innan. Låg, energilös, deppig. På engelska säger man ju att man känner sig blå. Det är liksom den här Känslan av melankoli. Och när jag gick till min gynekolog så sa han att ja, du är klimakteriet, och det är så man känner sig då. Och då började jag ju fundera, men ska jag ha så här ont i ryggen resten av livet? Ehm, och ska jag känna mig så här? Och där började jag någonstans leta. Mm. Ehm, och jag berättar om det här i boken och hur jag sen liksom trillar som genom av en slump in i en någonting nytt som visar sig vara en antiinflammatorisk livsstil. Och mitt ryggonta går över efter tre månader och jag känner mig som en liksom föryngrad version av mig själv, och mycket mer mentalt alert, glad. Och Då blev jag så otroligt nyfiken. Mm. Vad var det här som hade hänt i min kropp? Och Jag råkade stöta på forskare, och sen har jag varit på en slags detektivresa. Mm. kring... Man kan säga att Du är vetenskapsjournalist ja. och naturvetare, så att du var väldigt intresserad. Av vad, jag förstår. Det är det ja. vad är det man känner läser vad som händer i kroppen? För Det har man ju lärt sig med ganska nyligen. att Inflammationer är orsaken i kroppen till väldigt mycket cancer till och med tror man psykiatriska sjukdomar. Och så vidare. Ja. inflammationen kan man säga. Inflammation, den här låggradiga... Inte den här akuta, när man skär sig och kroppen reparerar, men den här låggradiga som kommer av åldrande, av för mycket stress av, av, av livsstil. bidrar till. Ibland kan det vara orsaken till, och ibland kan det vara bidragande orsak till en mängd folksjukdomar, hjärt-kärlsjukdom, övervikt, diabetes 2 en del cancersjukdomar, ledsjukdomar, psykiatriska sjukdomar, depression och så vidare. Och Då är tanken, och forskningen börjar visa nu, att man kan liksom rulla tillbaka bandet lite grann med den här antiinflammatoriska livsstilen som ställer tillbaka till en slags ursprungsnivå, verkar det vara. Som, som vi levde och åt? Förr i världen? I våra ja, kan man säga. men sen lever man ju i ett modernt liv. och Vi lever ju inte på afrikanska savannen, Och vi är inte jägare och samlare. utan Vi är stressade eh, mammor och pappor, Och vi jobbar och vi reser. Och så Det måste ju liksom anpassas till våra liv. Om du väldigt enkelt skulle beskriva vad det handlar om vilka är de viktigaste grundpelarna? I det du har kommit fram till? Det är det du kommer fram fram till? till. är jag I den här har kommit detektivresan som jag gör i boken så letar jag ju mm. och lägger pussel. Och jag kan säga att vad jag då hittar... så Jag prövar ju hela tiden på mig själv. och det är ju som du säger, Jag, jag är vinglar och jag är väldigt öppen med alla utmaningar mm. jag har och svårigheter, eh, och testar då allt på mig själv. Men de viktigaste grejerna det är ju att boosta med det man kallar polyfenoler, alltså sånt här som grönkål. Du äter väl mycket grönkål? Mm. Ja, jag har verkligen börjat äta min smoothie. Mm. Ja, och Där har vi alla färgrika frukter och grönsaker. Sen har vi ju probiotiken. Eh, Yoghurten, de goda bakterierna, och vi har omega-3, fiskarna och nötterna, Det är ju jätteviktigt. Och, så mycket som möjligt av det. och sen att få ner sockret i dieten, för det driver inflammation. Jag äter fortfarande socker, men kanske mindre ofta. Du, det är, och sen det är ju maten. Ja. Och sen gäller det maten. Får jag bara att... stoppa dig med maten? Ja. För ett stort fel, som du säger... för Jag berättade jag är ju då jätteordentlig med smoothien och alltihopa, ja. Det är att det är saknas... Vilket många kvinnor vilket ja. Ja, man går från de här mackorna ja. och rostat bröd och allt det där goda ja. så går man över till sin smoothie ja. och börjar vänja och till och med tycker det är gott. Och då saknas proteinet ja. ofta. Och det är ju någonting, alltså många kvinnor gör ju så att man fyller på med väldigt mycket grönsaker och bär och frukt. Men man får inte i sig tillräckligt med protein och fett. Vad händer då i kroppen? Ja, vad som händer då är att blodsockret skjuter upp ganska mycket och då får du ett starkt insulinsvar och det driver låggradig inflammation. Och Det är inte så att du inte ska äta frukt och grönt, självklart. Men om man kombinerar din morgonsmoothie med att lägger i lite bra proteinpulver. Du kan ta ett vegetabiliskt med hampa och protein, finns på hälsokosten. Eh, ibland i vanliga livsmedelsaffärer också. Och sen kanske lite nötter. Så får du ner det sockersvaret på exakt samma smoothie och får mycket högre näringsvärde och får längre mättnad. Och protein bygger ju upp muskulaturen också som bidrar till och liksom, vi kvinnor tappar ju mycket muskler som leder till osteoporos och så vidare. Så, ja. så det har varit en stor upptäckt för mig det här med proteinet och då kan man använda det finns väldigt mycket appar och jag beskriver det här i boken vad man kan göra för att mäta om man får i sig tillräckligt med protein. Det, det finns ju maten och det har vi pratat om och jag tror många i teorin vet ungefär hur man ska äta. Och förutom det här med proteiner. tror jag. Mm. Men det som jag tänker som är en viktig del som jag också stöter på när man talar om de blå zonerna... Mm. Mm. Jag har ju varit i en av dem i boken. också. Ja, ja. det är ju eh, förundran. kallar du för, ja. En slags andlighet, fast kanske uttryckt på olika sätt för ja. olika människor. Precis. Och det här var ju, alltså jag trodde att jag började liksom skriva en bok om mat och motion och så slutade med något helt annat. Så Boken tog mig på väldigt oväntade resor. Och bland annat till en av de här blåzonerna så hittade jag det här spåret att andlighet, förundran, gemenskap svindlande upplevelser är väldigt viktigt för att få ner låggradig inflammation. Och jag har till och med och träffat världens ledande forskare på positiva känslor och inflammation. Och det är En amerikanska då som är verksam i Kanada. Och Det visar sig att när vi tittar på vacker konst när vi lyssnar på fantastisk musik, när vi är i naturen när vi har andliga upplevelser, när vi gör saker med andra människor... som är viktiga, Om vi räddar valar eller vi samlar in pengar till Amnesty eller barnen, Barnen kan man också få ner sin inflammation. Och Andlighet är antiinflammatoriskt. De har visat att folk som till går regelbundet i kyrkan lever längre. Så det, Hur kan man, du som är naturvetare, ja, mäta det? Ja, man gjorde ett stort experiment. Jag tror att det är 70 till eller 90 000 kvinnor var det. Och det visade sig att de som gick i kyrkan under lång tid levde längre. Eh, och man rensade då bort för livsstilsfaktorer och så vidare. Utan kvarstod just det här att gå i kyrkan. Men det spelar ingen roll vad det var för kyrka, men att... Ägna sig åt Och Det kan vara naturen. och en helt en och sen kan Man vara i naturen och då har man visat att två typer av natur är extremt bra för att häva inflammation. Och det är det här att se brett, så att vara i fjällen, vara i skärgården vara och titta ut över ett landskap, Höga kusten. Och vet vad det andra är Det är alltså solnedgångar med många färger. Så att Man ska liksom stanna upp inför allt det här och ta in och ja, njuta av sådana här saker. Mm. På riktigt. Du, du beskriver också att någonting som fick stor betydelse för det du har kommit fram till var en vän en väldigt nära vän till dig, mm. som fick eh, en obotlig sjukdom, cancer mm. och mm. så småningom dog. Vad, betyder, mm. vad, vad var det du fick för insikt? Mm. Ja, det här är ju då... Eh, det är många spår i den här boken, och en av dem är den här vännen som blir väldigt sjuk. och... Eh, jag tror alla, eller jag är sån här så när någon rockar ut så vill man gärna hjälpa och jag, vi kom och pratade väldigt mycket om livsstil och så för hon fick fantastisk medicinsk hjälp av sina läkare men ingen livsstilshjälp överhuvudtaget utan det var att ta alla de här medicinerna, gör de här behandlingarna, ja, men hur ska jag äta, hur ska jag träna, ska jag yoga, det spelar ingen roll men det var ju inte så utan det spelar roll. Och I de här principerna, att aktivt söka upp sin vila varje dag i form av yoga, i form av mindfulness, i form av meditation och att röra på sig... att styrketräna till exempel är väldigt viktigt för att dra ner låggradig inflammation. och Inflammation kopplar ju till cancer. Så Hon lärde mig väldigt mycket. och hon var väldigt förtvivlad. Liksom, för Jag rotade forskning hela tiden. Och vi pratade om, men Varför kommer inte den här nya forskningen ut till läkarna? Varför är inte det en del av, av rådgivningen till patienterna? Eh, så att Forskningen ligger här, och här är vad man säger till patienterna. Mm. Nu kan det ju lätt bli så att man tror att om man bara yogar och mediterar nej, så inte botar det jag säger. man... Nej. nej. Och, eh, har man en manifest sjukdom ska man alltid lyssna på sin läkare. Men, att dessutom fylla på konventionell skolmedicin med att gå på på den här yogan, hålla på med sin mindfulness det stärker ju kroppen i övrigt, och det drar ner låggradig inflammation. och Det befrämjar läkning också. Mm. Men du, det befrämjar det är ju vattentäta skott väldigt ja. ofta mellan eh, de här sakerna som du beskriver som ändå är nu, man ser gör att människor lever länge på de här orterna. som mm. man har ringat in och mm. forskat på och den vanliga traditionella medicinen. Ja. Och, och Du som sagt har ju väldigt mycket tittat på den forskningen. också. Ja. Vad är det som gör att man inte ja. möts? i Det här? För det som händer med din sjuka ja. väninna är ja. ju också att hon får ju en livsstilsförbättring, ja. även om hon är väldigt sjuk. Ja, och eh, Jag tror att vad som händer är flera saker. För det första så har läkare väldigt kort om tid med varje patient. De får inte riktigt betalt till exempel i Sverige av landstinget för att hålla på med livsstilsrådgivning. Utan man får betalt för diagnos och sen får man betalt för att behandla enligt de riktlinjer som finns. Och forskarna som håller på med den här nya typen av kostforskning inflammationsmarkörer kanske träffar läkarna någon gång och läkaren säger att det där var intressant. men jag jag vet inte hinner med. Och sen är det ju en annan sak Malå, det är ju det att om man ska ändra någons livsstil och hjälpa någon med det, det tar jättemycket tid. Jag träffar en dansk professor som håller på med diabetes 2, människor som har diabetes 2 håller på med motion som behandling. Hon håller på med dem ett år för att hjälpa dem att komma igång mm. med det. För folk tappar sugen och man blir förvirrad De vet inte vad man ska göra och mm. så vidare. Det är jättesvårt att ändra. Hur lång tid tog det för dig innan du kände att du fick tillbaka energin? Alltså den första snabba förändringen kom efter tre månader. Men sen har jag hållit på med det här i flera år. Och jag tror att Tricket är att göra det kul för sig själv, hitta roliga saker som man tycker är peppande och att inte göra för mycket på en gång, utan ta lite stegvis. Mm. Så att, jag skulle säga att det tog en 3-4 år på riktigt. Det är också en fight med din man som du har levt länge ja. med i kylskåpet. Han ja. tycker att det här är bara ja. bullshit ska jag inte säga men han tycker att han vill ha sin hylla med sina grejer. Han är ju från Skåne. Ja. Han gillar självprodukter. Mm. Och han tyckte allt det här med smoothies och små frön som låg på olika hyllor Så det var ju en kamp. Liksom, korvarna mot kiafrönen. Mm. Men eh, han kom ju över, han också över... De säger att ingen är profet i, i sin egen hemstad. Och Han var ju den sista, så att säga. men nu är han ju helt på och köper pulver och grejer. Så att, mm. ja. du, det, det är ju också viktigt att man inte bara fokuserar tänker jag, på vikten. utan att Vi har försökt prata här om att det är ju mycket andra vinster man får, för det är lätt så att man bara står på vågen hela tiden. Ja. Och Jag hade ju tur då att börja träna med en, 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 en kvinna som sa liksom, släng ut den här vågen, den är helt ointressant. Utan Gå på hur du känner dig kring magen, glädjen du känner när du vaknar på morgonen. Alla de sakerna, din förmåga att leva ett rikt och rikt, riktigt liv. För meningen är ju inte... Att, och liksom vara så smal som möjligt i livet, utan att, att leva fullt ut. som som Det det är ju det som är ju människa. Målet Målet är ju inte att vara så tunn som möjligt, mm. utan att leva på riktigt. Och, det, och, du, och du fuskar och trampar fel? Ja, och dricker för mycket. Jag berättar om allt i boken, mm. som jag alla misstag jag har gjort. Och, och, och det som är så roligt, för väldigt Många har ju läst den här boken. nu och den, Vi trycker ju tredje upplagan mm. nu. och De säger det att det de gillar är att det är en bok utan pekpinnar. Mm. Och, det var så jag ville skriva den. För jag vill inte själv ha några pekpinnar. Mm. Så man mm. ja, får upptäcka själv. Man måste söka själv. sin egen ja, väg. Ja, söka för sin du egen sanning. Mm. Ja, är du, vad, vad är första steget när man blir inspirerad? Vad börjar man med? Eh, i, I ditt fall, om du frågar om det. Så skulle jag lägga på lite mer protein på morgonen. Men jag har en väldigt bra morgonsmoothie i boken. <laughs> Snygga smoothien. Snygg smoothien kallas den för. Det är döpt av min man. Eh, och eh, den är väldigt bra att börja med. Det är lite mandelmjölk, lite mandlar, proteinpulver, blåbär- och spenat och lite kanel. Den kan man börja med. Det låter jättebra. Ja. Tack, Maria, för att du kom hit. Tack, och som sagt, Boken heter Hälsorevolutionen och är Marias eh, som har experimenterat med sin egen kropp och sin egen, eh, sitt eget sinne för att hitta sin väg i det här. Vi kommer att hålla på med det här mycket framöver också i Doktorerna, så följ med oss där också sen. Men imorgon